Startfält det kan man ju... Och den tuffa... Förstår det, Kajsa Oskar! Oskar Landin på väg mot målen. Solstid bakom Oskar. Han får Fredrikshov som blir trea i mål på fjärde plats. Johan! Och Haki hjälper honom. Varv. Den tuffa... Bra Kajsa! Två stycken. Ursäkta det. Vi ser om... Från IFK Tumba. Komma 2 kilometer på 52,18. Ena inne Sofia. Jobba nu. Bra Lisa. Härligt jobbat. Ena inne. Kom igen. Som ger sig iväg. Tillsammans med Antinne mot målet här. Och det är väl... Bra Napoleon. Det kommer någon löpare i... Hög fart härnäst i P19. John Kinsen från Huddinge. Han är inne! Farten utav de här grabbarna i mål så är det de som har sprungit i... Lite halkig. Ja, det passar dig rätt bra, gör du inte det? Riktigt, men det är bra. Här har vi serien i P19.